Ja, jag tycker att det här är så typiskt blott, just nollvision mot självmord. Det är, liksom, det, är det, enda, det är det enda som skiljer oss människor från djur. Vi kan begå självmord och köpa sex. Kan vi få ha någon mänsklig värdighet kvar? Ja. Nej, men man har väl fått rätt klart för vad ni har för visioner på er sida, liksom att alla ska bo i ett jävla gruppboende, bli sondmatade och slippa ta ansvar själv. Men vi är för individuellt ansvar. Jag säger så här, vi säger så här, mord är mord. Det finns en sorts mördare som har kommit undan rätt lätt faktiskt, rätt länge, genom då ett kryphål i systemet. Men vi tänker så här, självmord kanske bara är en inkörsport till tyngre mord. Det gäller att sätta stopp. Ja, men faktiskt, det gäller att sätta stopp. Alltså, jag tycker en väldigt intressant fråga är alltså, självmördare får ju traditionellt inte begravas på begravningsplatser, alltså kyrkogårdar. Och då har vi ju ett avfallsproblem. Och då måste det vara så att vanliga självmördare går under brännbart, buddhister under återvinningsbart, Silvia under färgat glas, prinsessan Lilian under elektronikavfall. Det måste vi ändå. Det är rimligt.